Hej och välkomna allihopa till min vlogg. Jag heter Christer Kotlett och idag ska vi prata om kotletter. Först upp, topp tre saker man kan göra med kotletter. Okej, tredje plats. Varför ha glasögon när man kan ha kotletter? Okej, andra plats. Varför ha buketter när man kan ha kotletter? Första plats. Varför ha en kotlett när man kan ha dubletter? Och kotletter! Nu har ju ni mina fina små kotlettisar. Ni har ju skickat in videoklipp som jag ska reagera på. Så nu kör vi Christer Kotlett reagerar. Okej. En stekpanna, det är ju förtroendeingivande. Åh, smör! Jag gillar verkligen smör. Det här kan bli bra. Nej, usch, bort med det där, bort bara. Alltså där ja, bort med det där. Det kan ju bli en bra video ändå det här. Ja, nu sådär ja, nu snackar vi va. Släng ner den i pannan vet jag. Kotletter. Vilket härligt segment va. Jättebra video. Och ni fina kotlettisar, ni har ju skickat in massa frågor till mig som jag ska svara på också. Och det gör jag ju så gärna. Hej Christer Kotlett. Jag har det väldigt svårt i skolan just nu och min enda tröst är att se dina videos. Men nu ska mina föräldrar skilja sig för att pappa dricker och farmor dog. Allt har bara blivit för mycket. Vad gillar du för mat? Kotletter! Och avslutningsvis, real talk nu allihopa. Alltså, som ni vet allihopa så granskar de mig väldigt hårt nu. Jag klarar inte av det här. Det är, alltså, jag kommer lägga ner. Det här är min sista vlogg jag gör. Och kom ihåg min catchphrase allihopa. Om livet känns hårt, det kommer alltid bli kotlettare. Kotlett. Alltså seriöst, det här är min sista vlogg. Christer Kotlett out. Christer Kotlett, folkkär youtuber eller en enda stor bluff. Vi har aldrig fått se honom annat än framför kameran. Kanske fake. Men det väcker frågan, varför? Många säger att han är en konstruktion av kotlettindustrin. Ett medel skapat för att rädda den döende kotlettmarknaden. Men vem är då Christer Kotlett? Möt Adrian Tischkewitz, en amatörskådespelare från Los Angeles. Eller vår alldeles egna Christer Kotlett. Experter tror att Christer är en datorrendering baserad på den amerikanska skådespelaren. Modifierad för att tilltala en större publik. Adrian Tischkewitz har valt att inte ens kommentera. Utan konkreta bevis kan ingen väcka åtal. Men vi fortsätter kampen på hashtaggen ifrågasätt kotlett. Kotletter! Tack för att ni tittade! Gillar ni fotboll och Adrian? Ja, men då har ni tur för att det kommit en ny fotbollskanal som heter Fotbollstuben. Och på den kanalen så har Adrian en serie som heter Adrian testar. Där han testar allt som har med fotboll att göra. Den är helt klart värd att kolla in även om ni inte gillar fotboll. Den är underhållande. Kolla! Olé, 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 olé. Yeah, well, yeah.